fram en annan först och det är inte okej. Okay. Så det är så. Från och med imorgon så får ni sena leveranser till Rolfs kök. Vem har Rolfs kök av er? Du får sena leveranser från och med imorgon. För det är jag som kör leveranserna dit. En av, ja. Det är så. Ja, det är det. Sorry babe. Sorry, jag ringer mina chaufförer direkt. Johan i hallen. Va? Ja, vi saknar några tröjor. Göteborg är en enkel stad, du. Ja, eller hur? Om man är kock så är det enkelt.